Oh hi, thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. I dagens video tänkte jag göra en storytime. Men inte vilken storytime som helst. Utan det är inte min historia. Så att alla ni som klickade in och trodde att jag har varit kidnappad, alltså, sorry. Men lyssna till slutet, för alltså den här historien är så spännande. Tycker ni om det här konceptet så glöm inte att klicka på tummen upp, prenumereringsknappen och kommentera jättegärna vad du tyckte om historien och ja. Storyn som jag tänker berätta idag heter I was kidnapped to be a part of a research study. Skriven av Echo Kitchen på Reddits underforum No Sleep. Men jag tänker ju självklart inte läsa på engelska. Så jag har översatt hela historien och tänker göra en liten svensk verifierad historia. Så jag tänker att vi kör igång med den här storytimen. Prata inte med främlingar. Det var ett budskap som borrades in i våra huvuden som barn. Och ändå gick det direkt ut genom fönstret till förmån för att vara en artig, hjälpsam vuxen. Jag hade precis fyllt 18 år och var redo att leka vuxen på riktigt. Och ändå följde jag för hundtricket. Precis som vuxna varnade sina barn för. Och vad var egentligen det rätta tillvägagångssättet? Som en snäll, artig samhällsmedlem borde du inte vara villig att hjälpa en annan. Jag skulle precis lämna snabbmatskedjan som jag kallade mitt jobb. Klockan var runt 1 på natten och parkeringen var ganska tom och tyst. När plötsligt en ung kvinna kom springandes rakt mot mig i panik. Hennes valp hade kommit loss och satt fast under det lilla staketet vid papperskorgarna. Hon tog min hand och drog mig mot den mörkaste delen av tomten och förklarade hur hon bara behövde att jag skulle titta på den motsatta sidan ifall hunden rusade ut i den riktningen. Jag tänkte inte två gånger på det. Jag knäböjde på den smutsiga, kalla marken och försökte fokusera mina ögon i mörkret för att se om jag kunde se valpen. Det tog tag i mig. Min mun täckte innan jag hann skrika. En påse drogs över mitt huvud. Händerna knöts bakom min rygg. Jag lyftes och kastades in i ett fordon. Så fort vi började rulla kände jag ett stick i armen och allt blev dissigt en stund senare. Jag vaknade, vem vet hur lång tid efter. Naken, kall och smutsig. Jag verkar ha hamnat i ett hål. Ett mörkt, djupt hål i marken. Det enda jag kunde se var natthimlen. Mörk och molnig. Det fanns en tom hink och en stor kanna med vatten. Men inget mer. Jag skrek i vad som verkade vara en evighet. Jag skrek tills halsen värkte och brände. Och jag var för trött och hes för att ens kunna viska. Ingen kom. Och jag hörde ingenting annat än naturens ljud. 3 dagar kom och gick, tror jag. Jag sov mycket, men jag tror inte jag sov en hel dag. Det var kallt på natten. Och jag sov ihoprullad till en boll. Konstigt nog var det inte så kallt som jag trodde. Jag hade tagits från Pennsylvania i oktober. Nätterna var ganska kyliga. Jag var inte säker på vart jag var, men dagarna var varm, inte för varm, och nätterna var kalla, men inte iskalla. Jag antog att jag var långt ifrån folk, eftersom ingen verkade höra mig skrika. Jag kunde inte se något annat än himlen från hålet. Jag försökte först klättra upp ur hålet, men det verkade omöjligt. Jorden var mjuk och hålet var för djupt. Jag var egentligen ingen atletisk person och var för svag av brist på mat. Och förmodligen bara stressen över att vara där. Kanske någon annan hade klarat att ta sig ut. Men jag kunde inte komma någonstans. Jag försökte gräva. Jag tänkte att jag kanske kunde gräva som en ramp upp. Eller åtminstone slå ner tillräckligt med jord för att komma ut. Det var mycket svårare än vad det verkade. Jag gjorde framsteg. Men det var extremt långsamma framsteg. Jag var inte säker på varför jag blev tagen. Jag tror inte jag hade några fiender. Mina föräldrar var inte rika eller berömda, eller viktiga. Min pappa jobbade på en lokal juicefabrik, bara som en vanlig arbetare. Min mamma var lärare. Jag kunde inte föreställa mig att bli kidnappad för en lösensumma, så kanske handlade det om en våldtäktsman eller seriemördare.
vilket fall så var det skrämmande. Men vad var det? Vem tog mig? Var valpkvinnan involverad? Säkert. Så troligen en grupp människor. Men vart var de? Varför blev jag bara lämnad i ett hål? Den fjärde dagen vaknade jag av en hög duns. Det var någon ovanför som tittade ner i hålet. Jag borde ha varit rädd eftersom den var helt svartklädd och bar en mask. Ändå bad jag om hjälp. De ignorerade mig. De sänkte ner en kanna med vatten och sa till mig med platt röst att haka fast hinken i repet så att de kunde ta med den tomma hinken. Det gjorde jag inte först. Jag bara grät och bad om hjälp. De sa till mig att göra det, annars skulle de lämna mig för att dö. Jag var inte säker på om det var värre än vad de hade i åtanke att göra med mig. Men jag ville inte dö. Jag gjorde som jag blev tillsagd. Och det gick. Jag fann på marken en ny hink och en limpa bröd som de hade kastat ner till mig. Bröd och vatten. Jag var en riktig fånge. Och jag visste inte varför eller vad som väntade mig. Var fjärde dag kom mannen tillbaka. Jag var faktiskt inte säker på om det var samma man. Han talade aldrig igen. Han gav mig bara nytt bröd och vatten. Detta varade i kanske en månad. Det var svårt att hålla koll på tiden då jag började sova mer och kände som att jag skulle förlora vettet från tristess och ensamhet. Så en natt vaknade jag av att en repstege sänktes ner i hålet. En man, klädd i helsvart, som en uniform med hjälm. Han sa inte ett ord. Jag kastade mig mot väggen, rädd och förvirrad. Han tog hårt tag i min arm, snurrade runt mig och knöt ihop mina handleder innan han lyfte upp mig. Han verkade klättra de första stegen på stegen innan han lyfte upp mig resten av vägen till mannen ovan som hastigt drog upp mig ur hålet. De pratade inte en enda gång med mig eller varandra. Jag ville fråga vilka det var, vad som pågick, men jag tror jag var för chockad för att finna orden. De bar mig en lång promenad. Jag hörde dörrar öppnas och stängas. Och fotstegen förändrades från grov mark, löv och kvistar till ett solidt eko av konstgjort hårt golv. De satte ner mig med mina bara fötter på ett kallt klinkersgolv. De knöt upp mina armar och tog av mig säcken innan de gick. Rummet var genomsnittlig storlek. Det såg nästan ut som ett förhörsrum från något polisdrama på TV. En stor spegel täckte ena väggen. Ett skrivbord i metall med en stol på vardera sida satt i mitten. Jag darrade och slog armarna om mig. Jag tog några rädda steg mot skrivbordet. Uppradade i en perfekt OCD-linje låg ett vikt par sjukhuskläder, en vattenflaska och en blåbärsfrukostbar. Det här var minst sagt konstigt. Jag var väldigt förvirrad. Blev jag räddad? Var det här polisen eller FBI? Borde det inte ha sagt något? Skulle det inte ha tagit mig till sjukhuset först? Jag tittade mig i spegeln och jag kunde inte känna igen den här smutsiga kvinnan som stirrade tillbaka på mig. Jag såg hemsk och sjuk ut. Lager av smuts täckte varje centimeter av mig. Det såg ut som att jag aldrig skulle bli ren igen. Jag drog på mig sjukhuskläderna och satte mig i den obekväma metallstolen. Jag sippade på vattnet och åt baren och undrade vad som skulle hända härnäst. Jag är inte säker på hur länge jag satt där. Jag åt upp både baren och vattnet och vandrade runt i rummet några gånger om. Jag funderade på att prova dörren och det kanske jag borde ha gjort. Men jag var säker på att det inte skulle göra mig någon nytta. När jag stod och stirrade på väggen gjorde dörren ett högt knarrande innan den öppnades. En ung kvinna, kanske i sina sena 20 åren, eller i början av sina 30. Hon var vacker och professionell klädd, i en gräddvit jacka och kjol som matchade klackarna. Hennes mörka hår drogs bak i en perfekt hästsvans. Inte ett hårstrå stod ut. Hon såg ut som en advokat. Udda. Återigen, varför var jag här och inte hos en läkare eller polis? Hon låg varmt mot mig och satte en dyr portfölj på skrivbordet och bad mig ta plats på stolen mitt emot. Jag visste inte vad jag skulle göra, så jag gjorde det. Vart är jag? Vad är det som händer? Hon verkade bara ignorera mina frågor. Hon öppnade portföljen och drog fram en bunt papper
som hon satte framför sig och ställde väskan på golvet bredvid sin stol. Dörren knarrade igen och en man i samma svarta uniform och hjälm kom in. Jag var osäker på om han var samma som tidigare eller inte. Han satte ner 2 glas och en kanna vatten, vände sig sedan och gick. Kvinnan log mot mig igen och ställde sig för att hälla upp ett glas och satte det framför mig innan hon hällde upp ett till sig själv. Hon tog en långsam klunk innan hon pratade. Fröken Andersson, så glad jag är att få träffa dig i natt. Jag tror min käke träffade golvet. Jag känner mig arg, irriterad, sårad över att du behandlade detta så kavaljerat. Jag slog ner min hand på skrivbordet och höjde rösten. Va? Vet du om vad som pågår? Vad som hände med mig? Helvetet jag har varit med om. Vem fan är du? Var är jag? Vad är det som händer? Jag började gråta. Så mycket frustration och undantryckta känslor släpptes. Jag ville bara åka hem. Kvinnan log ännu en gång. Men denna gång ett medlidande leende. Och sträckte sig ner i hennes portfölj. Drog fram en liten låda med näsdukar. Och sköt den mot mig. Jag ber om ursäkt. Du är här för ett mycket viktigt syfte. Och jag är här för att förklara det för dig. Vi har inte mycket tid på oss. Så jag skulle vilja sätta igång. Det var uppenbart att hon inte hade för avsikt att svara på mina frågor. Jag försökte tolka mina ögon men tårarna fortsatte bara rinna. Du har blivit utvald att vara medlem i ett forskningsprojekt. Den här forskningen är topphemlig men oerhört viktig för hela samhället. Hon stressade fram orden och stirrade mig rakt in i ögonen. Jag skakade bara förvirrat på huvudet. Självklart måste du vara en villig deltagare för att studien ska göras ordentligt. Du har ett val. Du kan tacka nej och återgå till hålet. Eller så går du med på att delta. Och efter slutförandet kommer du att kompenseras för din tid och släppas tillbaka till ditt hem och liv. Hon gjorde en paus och tog en klunk av sitt vatten. Jag var ännu mer förvirrad nu än vad jag tidigare hade varit. Var hon seriös? Var det här någon form av forskning? Jag granskade henne uppifrån och ner. Hon såg ut som att det kunde vara verkligt, men jag vet att företag kan vara onda, men kidnappa kvinnor. Hur kunde detta vara på riktigt? Hur vet jag att detta är sant? Varför ska jag tro på dig? Hur kan jag tro dig? Du kidnappade mig. Det är en rättvis bedömning. Men i och med den situation du är i, varför inte ta chansen? Hennes jäkla leende. Hon hade såklart rätt. Även om hon ljög så spelar det ingen roll. Mitt liv var deras för tillfället. Och om det fanns en minsta gnutta hopp, hur kunde jag då ignorera den? Vad skulle jag behöva göra? Det kommer att finnas 6 avsnitt. Du kommer att göra en i månaden och sedan antingen gå vidare till nästa avsnitt eller bli borttagen från studien. Jag kan inte gå in på detaljer för att inte påverka forskningen, du förstår. Men snälla, du bör veta att detta verkligen är ett viktigt arbete vi utför här. Om jag blir borttagen, är det här ett test? På ett sätt. Det finns inga rätta eller fel svar. Vi vill verkligen se hur du beter dig och dina handlingar under vissa omständigheter. Om du inte samarbetar, följer instruktionerna eller om du inte kommer framåt innan månaden är slut, måste du tas bort från studien. Återvända till hålet. Hon nickade, fortfarande med det obehagliga leendet på sina läppar. Vad i helvete? Och om jag gör det här, låter du mig åka hem? Inga hakar. Ja, vi kommer att skicka hem dig. Du har mitt ord. Jag har väl egentligen inget val då. Jag gör det. Vi har alltid ett val, fröken Andersson. Du måste vara säker. Jag kan inte betona nog hur viktig den här forskningen är. Och att behöva avsluta tidigt och börja om kan vara svårt för oss alla. Det vill vi inte. Hennes ansikte och ton fick ett helt annat uttryck. Hon var allvarlig och försökte hårt trycka på det. Jag visste inte vad jag skulle svara på det. Jag kände inte att jag hade något val. Vad kan vara värre än hålet?
ensam som långsamt dör och tappar förståndet. Det här var forskning. Hur illa kunde det vara? Jag nickade med huvudet och tog en sipp av vattnet. Naturligtvis kom hennes leende tillbaka. Hon sorterade igenom papperna framför sig och satte en hög framför mig. Hon räckte mig en penna och pekade på linjen som sa signatur. Jag var inte säker på om hon skulle låta mig läsa igenom dessa. Jag såg att min information var utskriven på sidan. Namn, kön, ålder, födelsedatum, blodgrupp, personnummer, adress. Det stod att jag samtyckte till att vara medlem i forskningsprojektet. Och att jag gick med på att stanna under hela projektet varaktighet. Jag skulle vara teammedlem nummer 30985. Jag var inte säker på varför det ansträngde sig med allt detta efter det hade kidnappat mig. Det var nog bara ett trick för att få mig att känna mig som att jag hade ett val. Jag skrev under. Hon bläddrade till nästa sida. Den var identisk till tidigare sidan, men var på spanska. Den skrev jag också på. Hon bläddrade igenom varje sida som såg likadan ut, men på olika språk. Vissa kunde jag inte känna igen. När jag äntligen var klar med att signera alla, tackade hon mig och la dem prydligt tillbaka i portföljen och sträckte ut sin hand för att skaka min. Jag vet inte varför. Kanske bara en vana eller den stela stämningen av att hennes hand bara lämnades där. Men jag skakade den. Jag är väldigt glad att jag träffade dig och tackar dig för din delaktighet i detta projekt. Välkommen till teamet. Det kommer att hämta dig om ett ögonblick och ta dig till ditt rum. På morgonen börjar du avsnitt 1. Med det vände hon sig om och gick till dörren. Hon öppnade den och var borta. Och lämnade mig för att försöka ta in vad som just hade hänt. Några minuter senare knarrade dörren. Och 2 uniformerade män kom in. Precis som hon hade sagt. De pratade inte med mig. Mina händer blev bundna och mitt huvud täckt. De bar mig. Kanske rädd att jag skulle snubbla. Eller vara någon superspion som räknade stegen och svängarna. När det stannade hörde jag ett knarr. Som den andra dörren. Och det satte mig ner. Knöt upp mina händer. Och blottade mitt huvud innan de lämnade mig ensam. Rummet såg ut som ett trevligt hotellrum. Det fanns en liten öppen garderob vid dörren med ombyte. Mitt emot det var ett badrum med en enorm dusch och badkar, tvål och en riktig toalett. I det stora rummet fanns ett stort skrivbord med en bunt böcker och ett stort fat med olika maträtter. Sängen satt i mitten av rummet. Den var enorm och bekväm. Det fanns inga fönster. Jag duschade först för att skölja bort det mesta av smutsen. Jag tappade sedan upp badkaret med varmt vatten och tvål och gled ner i badet en riktigt lång stund. Det kändes fantastiskt och jag var säker på att det mesta av smutsen inte skulle gå bort på en gång. Jag tog därför en snabb dusch till efteråt. Jag kanske slösade på en hel del vatten, men oj vad jag behövde det där. Efter att jag torkat mig kröp jag upp i sängen som jag inte var säker på verkligen var den bekvämaste sängen i världen eller om vad som helst hade känts så efter att ha sovit i ett hål. Jag åt mig mätt på maten och somnade sedan utmattad innan mitt sinne ens kunde föreställa sig på vad morgondagen skulle komma med. Jag väcktes på morgonen av ett högt larm och alla lamporna tändes. Det slutade inte förrän jag reste mig upp. Efter att ha tagit ett glas vatten och använt badrummet övervägde jag att ta en dusch till, men bestämde mig för att inte göra det. Jag klädde mig i kläderna som jag hade kvar. En mjuk rå t-shirt och väldigt sköna byxor av pyjamasduk. Inga skor. En stund efter att jag hade klätt på mig knarrade och öppnade dörren. Samma rutin som tidigare. Den här gången tog det mig till ett litet konstigt rum. Det var mörkt med svagt ljus i hörnen. Det fanns ett skrivbord med en dator som såg gammal ut. Som en från skolan som vi spelade Oregon Trail på. Jag gick till skrivbordet och satte mig framför skärmen. På skärmen stod det: God morgon. Välkommen till avsnitt 1. Följ anvisningarna på skärmen. Du kommer att få en rad frågor. Du måste svara ärligt. Det här är väldigt viktigt. Det finns inga rätt eller fel svar. Om du inte svarar sanningsenligt
kommer du att tas bort från studien. Tänk noga. Om du förstår, tryck på Y. Hur skulle du veta om jag talade sanning, undrade jag. Jag var inte ansluten till en lögndetektor eller något. Jag suckade och slog Y. Skärmen flimrade till och ändrade sedan. Har du någonsin ljugit? Vänligen tryck på Y för ja eller N för nej. Ja, uppenbarligen. Vem har aldrig ljugit? Till och med något så litet som att berätta för sina föräldrar att du borstat händerna när du inte gjorde det. Jag slog Y. Har du någonsin skadat någon? Vänligen tryck Y för ja eller N för nej. Det gick inte in på några detaljer om deras definition av skada. Jag har förmodligen råkat skada någon av olyckshändelse. Kanske har jag sårat någons känslor. Jag var inte säker på att det verkligen räknades, men jag slog Y. Har du någonsin skadat en person fysiskt? Vänligen tryck Y för ja eller N för nej. Jag minns att jag en gång i andra klass knuffade ner Tim Mitchell efter att han sa att mitt hår var fult. Han skruvade sitt knä riktigt illa och jag hamnade i så mycket problem. Jag slog Y. Har du någonsin dödat en annan människa? Vänligen tryck Y för ja eller N för nej. Det var lätt. Jag slog N. Skulle du någonsin döda en annan människa? Vänligen tryck Y för ja eller N för nej. Reflexmässigt gick jag till N men pausade. Jag var inte riktigt säker. Jag menar, jag hoppas verkligen att jag aldrig hade kunnat. Men kan jag ärligt säga aldrig? Jag skulle förmodligen ha dödat människorna som kidnappade mig. Döda någon om de menade att jag kunde fly. Vad var det här för studie? Jag kände en orolig känsla av att det här bara var något perverst spel och inte på riktigt. Någon sjuk jävel som blev uppspelt av att kidnappa och spela spel med sina offer. Jag önskar bara att jag hade någon typ av svar. Jag tvekade ett ögonblick innan jag slog Y. Skärmen blev svart en lång stund och det fick mig att börja oroa mig. Men så flimrade det till igen med nästa fråga. Om någon attackerade dig, skulle du använda fysiskt våld för att stoppa dem, även om det orsakade skada eller död? Vänligen tryck Y för ja eller N för nej. Jag slog Y. Om en familjemedlem eller vän blev attackerad, skulle du använda fysiskt våld för att stoppa attacken, även om det innebar att skada eller döda? Vänligen tryck Y för ja eller N för nej. Självklart, vem skulle säga nej? Y. Om en bekant blev attackerad, skulle du använda fysiskt våld för att stoppa attacken, även om det innebar att orsaka skada eller död? Vänligen tryck Y för ja eller N för nej. Y. Om en främling du aldrig hade träffat och inte visste någon information om attackerades, skulle du använda fysiskt våld för att förhindra attacken, även om det innebar skada eller till och med död? Vänligen tryck Y för ja eller N för nej. Y. Om du kunde rädda livet på 10 främlingar genom att orsaka en icke-dödlig skada på en släkting eller vän, skulle du göra det? Vänligen tryck Y för ja eller N för nej. Åh, jag... Det gav mig en paus. Jag ville ställa frågor. Vilken skada? Vem? Min lilla systerdotter? Jag vet inte. Det kändes inte rättvist att bara ställa ja eller nej frågor utan detaljer. Jag satt och funderade länge. Till slut tänkte jag, och jag var tvungen att svara så ärligt som möjligt, utan några detaljer. Och jag trodde att bara orsaken skada skulle vara värt för att rädda livet på andra människor. Om det var jag skulle jag vara okej att bli skadad för att rädda liv. Jag slog Y. Sättet som det fortsatte att formulera frågor på olika sätt fick mig att känna mig illa till mods. Som om det fanns en hake jag skulle missa. Jag drog mina händer mot ansiktet och grät. Jag tänkte på var och en av mina familjemedlemmar och vänner. Hur mycket jag saknade dem och älskade dem. Jag tänkte på senaste gången jag hade sett var och en av dem. Orden vi sa och orden jag hade önskat att jag hade sagt. Jag gled ner på golvet, rullade ihop mig till en boll och grät tills jag somnade. Jag vaknade tillbaka i hotelltypsrummet och låg i sängen. En ny tallrik mat låg på bordet och jag slängde hungrigt i mig den. Jag undrar om det som hände diskvalificerade mig. Hon sa att jag hade en månad på mig att slutföra varje avsnitt.
Men jag visste inte hur långt det här avsnittet var eller vad det innehöll. Efter att ha ätit, och ja, en till dusch, bläddrade jag i böckerna som fanns kvar på skrivbordet. Det var alla på språk som jag inte kunde känna igen eller läsa. Men det fanns en tom anteckningsbok och en penna. Jag, kanske dumt nog, skrev till min familj och mina vänner först. Det skulle förmodligen aldrig se dem. Men det fick mig ändå att må bättre. Jag började sedan skriva detta. Dagen efter var likadant. Jag fördes till samma rum och skärmen läste fortfarande samma fråga. Jag hade grubblat hela natten och försökte hitta ett svar. Till slut bestämde jag mig för att ja, jag tror att jag skulle göra det. 1000 människor som alla hade egna familjer och vänner. Jag var inte säker på om jag faktiskt skulle vara kapabel till att göra det i verkligheten. Eller om jag skulle fega ur. Men mitt logiska svar skulle vara ja. Jag hoppas att det räknades som ärligt. Y. Skärmen tog lång tid igen innan den ändrades. Skulle du tillåta dig själv att bli dödad om det innebar att du räddade någon du älskar? Vänligt tryck Y för ja eller N för nej. Y. Skulle du vara villig att själv dö för att rädda hela mänskligheten? Vänligt tryck Y för ja eller N för nej. Jag var inte säker på om jag kunde säga nej till detta eftersom min familj och till och med mig själv skulle ha inkluderats i hela mänskligheten. Ändå tyckte jag inte om den här frågan. Y. Så där slutar första delen av den här storytimen. Tycker du att det här var intressant och vill ha nästa del så klicka på tummen upp och kommentera. Glöm inte att prenumerera och skriv jättegärna vad du tyckte om det här konceptet. Alltså jag tyckte det här var så kul och förhoppningsvis så blir jag väl bättre på att läsa till nästa gång. Men kommentera vad du tyckte om det här och ja, jag hoppas att ni är taggad på nästa del. Så ja, jag vet inte hur många gånger jag har sagt det, men prenumerera, klicka på tummen upp, kommentera, så ses vi i nästa. Hej då! Puss puss. Oj. För att se om jag kunde se valpen. Valpen, huh?